Har ni det bra? Ja, det är solen. Det var innan solen gick ner, men jag tror inte att... Precis när solen lämnar horisonten neråt så blir det en green flash om man har tur. Det är väldigt få som har sett green flash. Men det är därför man måste spänna. Vi ska hjälpa att titta upp. Det är inga båtar. Det är bara Visby.